Ja, akvaponi är en kretsloppsodling. Man odlar fisk och grönsaker i ett slutet kretslopp. Och det här är ju ett jättevattensnålt system, så jag tänker att för att kunna producera mer livsmedel utan att ta ut så mycket av våra resurser, så är det här ett system som skulle passa utmärkt här på ön. Inte så avdelat som kanske lantbruket är idag kontra städerna, utan man kommer se en samverkan. Så det kommer dyka upp på platser i där folket finns, så att säga, där konsumenterna finns. Det finns ju nationellt en livsmedelsstrategi som även finns en lokal livsmedelsstrategi som gör att vi som både nation och som ö ska bli mer självförsörjande, förbättra vår redan idag bra livsmedelsproduktion och hitta nya möjligheter. Ja, vi har odlat lite bananer, det är mest bananer. Vi har papaya, vi har citrongräs, vi har kaffebönor, vi har kardemumma, vi har provat gurka, vi provar. Allting ser ut att fungera. Det ser bra ut. Det är roligt, det är spännande. Det finns ju all möjlighet att det ska kunna bli bra. Man måste skala upp det lite större då kan du få det både fiskodlingen, stor fiskodling och sälja fisk och grönsaker till på köpet där som du, det tror jag mycket på. Det kommer absolut kunna gynna Gotland som ö och arbetskraften på ön att vi bygger upp de här systemen och vi kommer behöva ny kompetens och ser man på längre sikt så när anläggningarna växer så kommer det i samarbete med andra aktörer också gynna arbetsmarknaden.